Har du se här. Här uppe har vi ju Karlfjället. Här är ungefär en 3 kilometer där vi uppe på Karlfjället. Här försvinner den viktiga Änglavskogen. Här försvinner det de så väl behöver på vårvintern. På våren, på vårvintern. Nu slår de ut det sista. Jag tror inte att svenska folket är riktigt medveten om vad som sker. Det är konstigt, de vet vad som sker i Brasilien. Det är jättekonstigt det där. Det vet de, att det skövlas. Men det skövlas lika mycket i svenska skogar utan svenska skogsbolag som Fastighetsverket far fram här och nu.